Det är ju mitt hem och min moderklubb och det är fantastiskt kul att vara tillbaka faktiskt. Det är unga gubbar och vi har lite rutin, men det finns mycket potential. Vi ska bara göra det vi kan och gå efter våra planer som vi har gjort på träningar och på träningsmatcher. Så ska vi göra allt vi kan för att få en så bra serie som möjligt. Ha mycket energi i laget, pressa, men samtidigt ha en bra fotboll inblandat. Vi har många duktiga tekniska spelare.